När du började i riksdagen, alltså 2010, kommer du ihåg vad de liksom viktiga politiska konflikterna eller liksom områdena var då? Där ni, men här vill vi göra en förändring. Det var ju liksom ett annat energilandskap ändå. Ja, men det var det ju. Ja, vilka var de stora linjerna då? Ja, men det var väl kärnkraften skulle jag säga. För eller emot kärnkraft. Under förra mandatperioden så inledde ju Vattenfall ett arbete med att planera för ny kärnkraft. Det kan nästan vara svårt att komma ihåg idag, för idag är ju ny kärnkraft en icke-fråga i Sverige, även på rent ekonomiska grunder. Men under förra mandatperioden så drevs ju en linje från dåvarande regering att ny kärnkraft kunde vara en väg framåt för Sverige. Och jag är väldigt glad att vi har vänt den skutan. Både tack vare teknikutvecklingen och marknadsläget, men också att den nya regeringen med Socialdemokraterna och Miljöpartiet bestämde att Vattenfall inte ska lägga massa pengar på ny kärnkraft, utan de ska fokusera på att nå vårt mål om 100% förnybar energi. Som statligt bolag ska deras fokus vara att vara föregångare i omställningen. Så att kärnkraftsdebatten har väl förändrats. Men hur har man gjort det, liksom genom lagstiftning eller genom liksom sin styrelseplats i Genom Vattenfall? informell styrning, som det kallas. Vad innebär det? Alltså. Det betyder att man säger till sitt statliga bolag vad man vill av dem. Sen har ju också regeringen bytt ut två personer i Vattenfalls styrelse. Där Thomas Kåberge, som jag vet har varit med här i podden, är Ja, en av andra de nya. avsnittet. Så att han är ju nu en av de nya representanterna i styrelsen. Och det är ju väldigt positivt att Vattenfall nu också meddelar att man ska göra miljardsatsningar på solceller. Och det är precis där vi behöver ha vårt gemensamma energibolag. Ser man Vattenfalls styrelse som lite som liksom högsta domstolen i USA, att man tillsätter en demokratisk domare om det är en demokratisk president? Är det lite samma? Man ska ju förstås inte använda de statliga bolagen som ett verktyg i liksom en ryckig politisk inriktning. Men den här regeringen sa ju att vi behöver komplettera kompetensen i den styrelsen med kompetens inom förnybar energi. Och det är väldigt viktigt och bra att man gjorde det här. Nej, det är nog smart ur ett